Jag heter Omar och jag spelar Dante. Jag heter Vilma Lidén och jag spelar Fibon. Jag heter Embla Ingelman Sundberg och jag spelar Tora. Jag heter Amanda Lind och jag spelar Jen. Jag heter Emil Apius och jag spelar Sebbe. Jag heter Ludvig Deltin och jag spelar William. Första frågan då. Hur hoppas ni att publiken ska reagera? De ska reagera så här. Och så här. Ja! Va? Jag tog det. Och så här. Va? Ja, jättebra svar. Vad var det roligaste med att spela in en skräckfilm? Skräckfilm var jättekul, men framförallt att spela in på Liseberg. Med var helt... de här människorna. Med de här människorna. Nej, men det var en sjuk upplevelse på många sätt, tycker jag. Och hela settingen och att få spendera hela nätter på en sån här cool nöjespark. Gud ja, jag håller med. Hur rädd ska jag som tittare räkna med att bli? Jätterädd. Ja, om man är som mig så lämnar man ju... Ja, men jag, den är ju på riktigt. Nej, men om man är så skrämd som jag så tror jag ändå att det kommer hoppas. Alltså, jag vet ju vad som händer, men jag blev jätterädd när jag såg den. Ja. Det var faktiskt skitläskigt. Ja. Ja. Tack. Bra att du håller micken nu då, för här kommer en fråga till dig. Hur var det för Omar att för första gången vara med i en film? Väldigt kul, väldigt annorlunda från allt jag har gjort tidigare. Tråkigt för att det är en kortare period, så inspelningsperioden till exempel och filma en serie är. Men jag tycker ändå att vi hade väldigt kul här tillsammans. Även fast det var lite jobbigt och kallt ibland, så var det ändå väldigt kul. Men det var jättekul. Utan att avslöja för mycket då kanske, vilken scen var svårast att spela in? Emil, ja. Alltså, berätta. Drop the mic. När vi åker Valkyria. Det var jävla hette. För man åkte det väldigt många gånger. Du mådde ju inte jättebra. Nej, du mådde riktigt. Jag mådde illa där en stund. Men sen är det också så här, det här pirret som man känner kanske de två första åken går ju över till skräck sen. Så man vill inte känna det här kittlet. Det blir liksom en skräcksaga i sig. Och illa mån. Fruktansvärt. Och sen i slutet sitter man ju bara och fryser för att det blåser så mycket. Så man bara sitter och skakar av skräck och av och ska kyla. Och ska skådespela på det. För att ni inte klarar första tagningen då eller för att det var så många vinklar va. Så många vinklar som skulle tas. Teknik mer än oss. Vem i casten har störst respektive minst sannolikhet att överleva i en skräckfilm? Jag hade alltså typ sagt så här, ta mig först. Ja, jag tycker det är för jobbigt. Jag vill inte springa. Nej, men det blir för jobbigt. Och gå runt och alltså jag går alltså, runt, jag hade kubbat runt. Ja, men, jag hade, hade du gått runt? Men jag hade inte vågat stanna kvar. Nej. Så jag hade dött först. Jag hade kubbat, alltså gjort en backflip out of the park alltså. Det hade jag velat se. Du sa att du skulle lägga dig i en buske och vänta. Ja, det är också smart. Okej, jag kommer ju överleva, jag har ju en plan. Ja, men vadå, du vill bara gömma sig i närmsta busken liksom. Det var det dummaste jag har hört. Har du något sätt att överleva på? Nej, jag hade dött. Det här är ju allvar. Nej, jag tror inte heller att springa är det smartaste, utan jag skulle nog försöka hitta en plats att gömma mig på. Ja, kanske inte en buske, jag menar det finns massa, det finns spökhus. Kan inte vara inomhus i massa, man måste vara utomhus. Nej, jag håller mig fast vid busken alltså. Jag har nog sprungit och liksom hållit mig rörlig hela tiden som ett pantdjur liksom.